Det här, mina vänner, det är Agneta och Peter. Ser ni det? Måste citera då, plocka lite ifrån broder Mikael Micke Nystås det här. En av de största dansbandsnyheterna på många år. Två av Sveriges tyngsta dansbandsprofiler tillsammans igen på skiva är Marriage Made in Heaven. Agneta och Peter, det är väldigt härligt, va? Ja. Ja, underbart, det... jätteroligt, ja. Faktiskt. Fantastiskt. Man jobbar med en ny skiva precis som vi gör och försöker göra sitt allra bästa för att den ska bli bra. Mm. Det är det vi gör just nu. Och inte nog med det att när vi gör den här grejen så är ni i Vasa på Vaska under 2 dagar och då gör ni eran 3 år gamla show. En tribute till Lena PH och Thomas Ledin här nu. Men nytt är på kommande från er gällande showdelen i alla fall. Ja, vi har premiär nu nästa helg hemma i Örnsköldsvik på Folkets Park med en show som heter Svenska popkarameller. Och det består av? Massa poplåtar. Ja, nej, vi har plockat poplåtar från en 30-årig pophistoria i Sverige. Mm. Så det är allt från Carola till ABBA till freestyle till, ja, det är bara pophits. Mm. Skivan, den efterlängtade fullängda nu som kommer under våren här nu. Namnet på den och stilen på låtarna? Namnet har vi inte riktigt spikat än. Alltså det är på gränsen nu. Men låtarna är inte riktigt, man ska säga, dansmusik, men ändå dansmusik på något konstigt sätt. Fast väldigt mycket dansmusik. Jo, det är väl det, för man färgas ju av efter alla år. Men vi har försökt att hitta, vi har varit väldigt noga med texterna. Och att det ska vara lätt tillgängligt på något konstigt sätt. Och ändå eget. Så vi jobbar med soundet. Jobbar med soundet och väldigt mycket att hitta en egen stil och att det ska låta Agneta och Peter om den här skivan. Och vi har egentligen hållit på i 3 år och både specialskrivit och vart låtarna. Så vi har jobbat jättemycket med det. Mm. Vem står då i huvud? Vem är huvudarkitekt bakom låtarna? Ja, jag har väl skrivit de flesta, fast vi har skrivit några stycken tillsammans. Mm. Men jag har väl skrivit de flesta, ja. Mm. Det är både på gott och ont ibland. För att man kan bli lite hemmablind och tycka att ja, men gud vad bra det här är. Men det, nu har jag en ganska hård kritiker bredvid mig, så att vi, det är ganska bra. Mm. För då kan man säga, det var inte så bra, så att vi har sållat ganska hårt. Mm. När du säger hård kritiker så är det så här, att jag vet hur duktig Peter är på att skriva låtar. Och då vill jag dra fram det ur honom. Mm. Och det är inte vår hård kritiker, utan det är att jag vet vad som finns där inne. Mm. För att han ska kunna skriva dem. Och sen när vi skulle göra den här produktionen som vi producerar själv nu och allt det här, så då vill man ju så mycket. Mm. För då tänker man, nu har jag allt. Nu får jag bestämma allting och det kliar fingrarna. Men det är inte så lätt som man tror. Och då gäller det liksom att man har lite distans till man håller på med, så att man inte bara blåser på liksom. Och så märker man, aj. Men därför är det bra att vi är två. Mm. Vi kan kolla liksom hela tiden. Agneta, har Peter nu skrivit för dig? För mig? Ja, han... Nej, men det är så här att när man skriver låtar, det vet jag ju själv eftersom jag också skriver. Så viss del, det handlar om en själv. Viss del, det hämtar man från historier och saker, grejer man är med och människor man möter och så vidare. Men visst finns det någon liten låt där som är nog tillägnad till mig också. Sen är det, Peter. Har du tänkt på Agneta? Ja, det gör jag. Ja, hela tiden. Inte alltid, men det kan ju vara händelser också i livet. Men sen, då du sa det här med att skriva till Agneta, så har jag skrivit speciellt låtar till just henne, just för hennes sätt att sjunga och sådär. Och det tycker jag är jätteroligt, för hon är väldigt duktig att sjunga och kan alla möjliga sångstilar, så att det är det som är så bra. För att ibland fick jag ju uppdrag förut när jag spelade med Torgören, så jag skulle skriva till olika band, men det är inte så lätt heller alla gånger. Du måste sätta dig in i dem, hur de, vad de kan, och de flesta jag skrev till var ju bra, duktiga över allihopa, men vissa var väldigt allround, men Agneta är väldigt allround, så att det liksom stryper inte i det, utan man bara får skriva och så blir det bara bra när hon sjunger ändå. Då är det här paret här, duettparet här då, har ni då kommit överens utan större slitning av vad som blir första singelsläppet? Både ja och nej, men Agneta, hon är fullt klar med vad det ska vara. Mm.
Och det är den här låten jag sa tidigare, Varje steg. Mm. Vi tror att det blir den första singeln. Håller du med om det? Ja, jag håller med om det. Vi la sången i förra veckan på den och den känns helt rätt som första singelsläpp från oss. Det är lite, om jag ska skvalla lite, det är en liten country-inspirerad melodi faktiskt. Men väldigt fin text, fast den inte är en, man säger, en riktigt lugn låt. Men den är väldigt fin text tycker jag. Jag är lite stolt över den. Men den skriver vi tillsammans. Och pratar man danslåt, då pratar man mellanlåt. Mm. Ja, det är sant.